Hej vänner, Fredrik här med en ny video. Vad ska den här videon handla om då? Jo, som ni ser bakom mig, elverk till husbilen. Och varför jag köpt elverk då? Jo, jag har gått länge och tänkt på det här. Det är ett behov jag har när vi frikampar. Speciellt nu på hösten när mörkret börjar komma och solcellerna på taket orkar inte med att ladda batterierna. Så att jag kommer att gå igenom just det här elverket. Jag kommer ta upp det, börja från början och presentera vad jag har köpt. Är ni intresserade? Ja, men då så. Häng med så kör vi. Ja, då har jag packat upp elverket. 2200 watt står det. Det som medföljer då är som ni ser olja, påfyllningstratt till att fylla på oljan, laddningskablar så vi kan ladda ifrån elverket bilbatterier, bruksanvisning finns på svenska och så finns det också en snabbstartguide som vägleder er till att komma igång med elverket. Och så finns det ett uttag, USB-uttag då. Det är vad som medföljer. Och jag kommer att visa hur vi fyller på olja och gå igenom de olika komponenterna här. Vi kan titta här, har vi startsnöre att dra igång elverket, chock, framsidan här, uttag till husbilen då, säkringar, automatsäkring. Den här automatsäkring är någonting som händer så löser den ut. Den trycker man in genom att resetta den om den har löst ut. Det är automatsäkring till 12 volt systemet. Det här är 220-230 volt. Det här är 12 volt utifrån elverket. De här är ifall man ska parallellkoppla flera elverk. Och det behövs inte i mitt fall. Här har vi på, det är egentligen bränslekranen. Den ska vara i grönt läge där när vi ska starta den. Och så stänger vi av bränslekranen när vi inte använder den. Här har vi lite indikationslampor som säger om det är för låg oljenivå. Ekoläge. Går vi åt sidan här så har vi inspektion, motorrum kan man säga, så det är motorluckan där, den kommer vi ta upp lite senare. Bränslepåfyllning. Här ser vi en switch. Det är alltså luftning till bränsletanken. Nu är den off. Den ska vara on så att det inte blir vakuum i tanken när vi kör elverket då. Och så stänger vi den i off när vi har stängt av elverket. Här är en inspektionslucka till tändstiftet. Så ser det hela ut. Champion 2200 watt. Och det är det som medföljer. Vad är det för bensin då man ska använda? Ja, jag kommer att använda, jag har ställt det bredvid här, något som heter alkylatbensin. Varför använder jag det då? Jo, den är lite mindre hälsofarlig och miljöfarlig än vanlig bensin. Så att jag har bestämt att köra på alkylatbensin. Så att det nästa vi gör nu, det är att vi fyller på olja i elverket då. Jaha, då har jag tagit bort serviceluckan här. Och där ska vi fylla på olja.
Så att den här ska vi ta bort. Mätsticka. Här i ska vi då sätta dit tratten. Den som följde med. Sådär. Och så ska vi hälla i olja. Allting står i bruksanvisningen. Så att, ja. Den oljan ska i. Där nu. Så det är nästa. Ja, så där. Då har jag fyllt i oljan i elverket. Precis som det står i bruksanvisningen. Inga konstigheter. Det står också i bruksanvisningen att vi ska ta och byta olja efter 5 timmars körning. Och det är jag beredd att hålla med om. För att när man kör igång en ny motor så är det så mycket rörliga delar och det ska slita in sig som släpper. Och vi har inget oljefilter i det här elverket så att allting finns i oljan. Så att det rekommenderar att göra. Byta efter 5 timmar driftkörning. Ja, då går vi på nästa då. Fyller vi på elverket med bensin då. Skruvar jag på den här serviceluckan igen. Serviceluckan stängd, oljan påfylld. Nu fyller vi på bensin. Alkylatbensin som jag använder. Lite hälsosammare då för hälsa och miljö. Bensinen ska vi då fylla där i. 4 liter tank är i det här elverket och det står att det ska räcka en drifttid på 10,5 timme. Men det återstår att se. Den där luckan kan vi öppna. Jag ska visa vad som finns. Det är en servicelucka för tändstift. Det behöver vi inte göra någonting nu med. Men med serviceintervall senare, så om man nu ska byta tändstift, så är det servicelucka där. Ja, men det är inga att vänta på. Jag fyller på bensin. Elverket då. Ja, bensin är påfyllt. Olja finns i elverket. Ja, då har vi fyllt på bensin. Olja har vi också fyllt på. Då tänkte jag att vi skulle starta den här för första gången. Och det vi ska göra då, ser här uppe, det står det är alltså luftning till bränsletanken. Och den ska stå det vi ska göra sen är att titta här på bränslekran till grönt. Ja. På den här sidan då så har vi chok. Ut med choken. Och sen har vi startantaget här. Den ska vi då dra igång elverket med. Och när vi har fått igång elverket så trycker vi in choken då. Så det är nästa. Jag drar igång elverket. Ja, den gick igång på 3:e draget. När elverket gick igång så tryckte jag in choken. Och nu går den. Inga konstigheter. Här har vi lite indikation. Ingen varning med olja. Den är okej. Ekoläge. Den går alltså ner på tomgång. Ekoläge. När den inte är belastad. Och så stänger vi av den. Ja, nu är den avstängd. Skulle man nu förvara den här någonstans så kan man ju med fördel sätta avluftningen på on-off. Inga konstigheter. Det man ska göra det är att starta elverket. Låt den gå en stund. Sen koppla på elsladden. Samma sak
när vi stänger av den. Koppla ur elsladden innan vi stänger av elverket. Då testar vi att starta den igen. Avluftning på. Bränslekran på. Startantag. Och nu måste jag bara hålla igen medan jag drar igång den. Ja, då var det igång igen. Och det är en sak som man behöver göra. Starta, sätt i sladden, ta ur sladden, stäng av. Den här var väldigt enkel. Det var inga konstigheter alls. Den gick igång på 3:e försöket. Den låter inte mycket. Det jag skulle vilja nämna är ju att när vi har frikampa så är den här suverän, tycker jag. Även på en camping så bör vi ju respektera andra grannar och så vidare och inte dra igång ett elverk kanske. Ja, jag ska testa lite här och dra igång den, låta den gå. Det som jag sa förut, när vi har den igång och sätter igång lite belastning, det vill säga vi aktiverar förbrukare, tänder lampor, ja vad det nu kan vara, så kommer den att öka i varvtal när vi använder oss av ekoläget då. Så är det. Allting står i bruksanvisningen till den här. Ja, som sagt var, jag har gjort min research och har köpt mig just denna. Vi har flera på kanalen som har valt just den här. Medlemmar, jag tror vi är 4 stycken medlemmar på vår kanal som har köpt den här och är jättenöjd. Så att vi kan varmt rekommendera den här. Den är enkel samt att den är lätt. Den väger, jag tror det var 17 kilo eller någon sån. Så att det är väl väldigt bra att ha med sig i där vi jagar vikt i våra husbilar. Ja, vi tar lite från början då. Här, servicelucka, fylla på olja med mera. Servicelucka, tändstift, fylla på bensin. Och jag använder alkylatbensin för att den är lite hälsosammare och bättre för miljön. Avluftningsventil. Den ska vara på on när vi kör. Stänger vi av den när vi inte kör. Vad hade vi för godsaker här? Bränslekran. Återställning av automatsäkringar. Den återställningen är till för 230. Den återställningssäkringen är till för 12 volt. Här kan vi använda oss av kontakten om vi vill parallellkoppla med en annan. Ett till elverk då. Ja, det ska bli jättekul att ha med sig det här elverket nu när vi ska ut och frikampa. Att ha med sig det känns tryggt. Vi kan dra igång det när vi behöver ladda batterierna. Vi kan ha igång det när vi driftar hela husbilen med 230 volt. Värmeanläggning. Ja, titta på tv. Vad som helst vi använder för förbrukare då i vår husbil. Som sagt var, den är väldigt lätt. 17 kilo. Det är bruksanvisning på svenska. Det står väldigt
klartext hur den fungerar och vad man behöver tänka på och så vidare. Ja, det var allt mina vänner. Hoppas jag kan inspirera att ha med elverk nu när solcellerna inte gör mycket till nytta när hösten har kommit. Kan verkligen rekommendera det här som jag har köpt. 4 medlemmar på vår kanal och även köpt det här elverket. Ja, som sagt var. Vad brukar vi säga på den här kanalen? Kör snyggt där ute. Prenumerera jättegärna på vår kanal. Kommentera framförallt. Jag tycker det är superkul att ha en dialog med er. Har ni frågor angående det här elverket, ställ det i en kommentar och jag svarar så fort det bara går. Ni kan även bli medlem på vår kanal. Samt så har vi, Husbilsvloggen, skapat en hemsida. Ni får jättegärna besöka den. husbilsvloggen.se. Som sagt va, kör snyggt där ute. Tills nästa gång. Hej på er!